är dags för det, den årliga julhälsningen. Och dagen till ära så har jag klätt upp mig med slips. Kommunens slips och slipsnål. Och såklart ska man också ha en toppluva på sig. Jag ska berätta lite grann om vad som har hänt sen valet. Och vad som är senaste fullmäktige, vad som beslutades där i måndags. Och sen hur jag ser på framtiden. Valet, Centern blev ju största partiet. Och vi tog initiativ till att bilda en samverkansgrupp där Centern, framtida S, Kristdemokraterna och Vänstern ingår. Och då har vi 15 mandat av 25. Totalt har ju kommunfullmäktige 25 mandat. Så vi har en stark majoritet. I måndags när vi hade fullmäktige så var det ju val till styrelsen och nämnder och jag blev vald till kommunstyrelsens ordförande och det är, känner mig hedrad. Men jag är också ödmjuk inför uppdraget. För vi har utmaningar som kommer nästa år. Vi har redan de på plats utmaningarna. Ni har säkert inte undkommit elprishöjningarna, bränsleprishöjningarna, livsmedelsprishöjningarna. Vi har en inflation som är otroligt hög. Vi pratar om 10% inflation. Och det bidrar ju till ökade kostnader för kommunen. Men vi har också, vi får statliga bidrag som täcker en del men inte allt. Så vi har kommit med ett besparingsförslag på 10 miljoner för nästa år. För att få den där budgeten i balans. Vi tog ju budgeten redan i juni i år, men det har ju skett så mycket förändringar ekonomiskt efter det så att vi har varit tvungna att göra en tilläggsbudget där. Så lite besparingar men också ökade intäkter. Tyvärr så fick vi inte igenom förslagen på VA-taxa, höjd VA-taxa och slamtaxan, den återremitterades. Man ville, minoriteten ville veta hur det slår för familjer, barnfamiljer exempelvis. De höjningarna som jag ser att vi är nödgade att göra för att klara den kommunala ekonomin. För vi har fortfarande den lägsta skatten av alla kommuner i Norrbotten och Norrland. Och vi har fortfarande låga avgifter också. Vi har sagt att vi ska satsa också nästa år mycket på inom VA, vatten och avlopp. Vi har avsatt 14 miljoner till reinvesteringar. Bland annat ska det vara ett nytt reningsverk i Kulakangas. Och sen ska vi också dra nya VA-ledningar. För det mesta av VA-ledningarna är dragna på 50- och 60-talet. Och det krävs investeringar. Matarengihem var ju ett ärende uppe i fullmäktige. Det diskuterades. Om kommunen har rätt att ge kapitaltillskott, förlusttäckningsgarantier till en stiftelse. Våra revisorer säger att det strider mot statsstödsreglerna att man får inte när det är en stiftelse. Vi har i våra samverkanspartierna, där har vi sagt att vi ska jobba för att ombilda stiftelsen Matarengihem till ett bostadsföretag helägt av kommunen i likhet med energibolaget och värmeverket, värmebolaget. Så att, och då har vi inte de här problemen som revisorerna har uppmärksammat oss på. Så det är i pipelinen. Tidigt nästa år ska vi ta när vi har fått den nya styrelsen för stiftelsen på plats. Vi har också sagt att vi ska bygga ett seniorboende, att vi ska få lite ruljans på bostadsmarknaden. Nu går vi från ord till handling och det kommer också förslag tidigt nästa år. Vi säger också att vi ska satsa på kultur och fritid fortsatt. De yttre miljöerna, vi är duktiga på skidspåren, vandringsleder. Vi får mycket beröm för det och vi tänker fortsätta med det. Vi säger inom skolan har vi nämnt att vi ska satsa på speciallärare så att de elever som behöver extra hjälp ska kunna få det av en speciallärare. Det har vi tryckt på i vårat dokument.
Näringslivsfrågorna, jätteviktiga. Småföretagen, de är oumbärliga för oss. Och det är glädjande att jag nu när jag tar den här julhälsningen också kan framföra den hälsning som vi har fått av ett företag som heter Syna, som undersöker hur tillväxten bland företagen är. Och bästa tillväxten 2022 av alla kommuner i Norrbotten, så är det faktiskt Övertorneås företag som har den bästa tillväxten, största tillväxten. Man ökar i omsättning, man ökar i vinst, man ökar också antalet sysselsatta. Det är fantastiska budskap vi får. Det är inte bara vid kusten och fyrkanten som den här boomen har slagit till. Vi är redan där och vi har behov av arbetskraft här. Förut flyttar man kanske från Övertorneå för att det inte fanns arbete. Nu behöver man inte göra det. Vi kommer satsa mycket på också med place branding. Marknadsföra Övertorneå som en bra ort att bo i. Vi är sedan länge tillbaka bästa skolkommun. Det är tryggt att bo i Övertorneå. Det är låga avgifter. Det är billigt att bo i Övertorneå. Vi måste få fram det budskapet. Folk har börjat förstå det. Vi har inflyttning. Det är till och med europeer som flyttar, holländare, tyskar som har flyttat över Övertorneå. Så det finns, jag ser det som en stor utmaning och möjlighet. När det gäller de här företagen, när jag nämnde att vi har bäst tillväxt, Övertorneå kommun har bästa tillväxten. Det är många företag som omnämns i det här pappret som jag har fått ta del av. Jag läser upp dem faktiskt. Jag tycker att de är värda att få det uppläst. Brors Bilservice och Taxi Övertorneå AB. Bröderna Korkaniemi AB. Damando Norr AB. Enbuske Konsult och El AB. Happy Homes Övertorneå AB. Hietala Handels Trädgård AB. Jaxal. Limmek. Magnus och Roberts Transport, PCM Transport, Soak Konsult AB, Soak och Rör, Tornedals Kåsan, Övertorneå Energi AB och Övertorneå Grill AB. Dessa företag omnämns speciellt i den här undersökningen. Men det är ytterligare många fler företag. Så jag gratulerar de här företagen och jag ser det också som jättebra för Övertorneå att vi får såna här undersökningar där vi faktiskt på papper visar att vi har duktiga företag. Det har vi vetat sen tidigare också, men nu har vi det på papper också. Och det, jag tror att det här får genomslag även i Norrbotten och landet. Det var väl det stora hela som jag ville berätta i min julhälsning och jag önskar er alla en riktigt varm, ljuvlig, lugn julfirande med familj och vänner. Och önskar också ett gott slut på det här året. Och önskar ett gott nytt år där vi framförallt kanske har lite lägre elpriser än vad vi har i dagsläget. Tack ska ni ha.